Välkomna till vår podd. Livet, döden och allt däremellan. Ett samtal om manliga känslor. Vi är så tacksamma för att kunna presentera ett antal partners redan säsong 1. Tack till Stanley Security som har tagit fram produkten Stanley Interactive. Stanley Interactive är vår smarta säkerhetslösning, skräddarsydd för små och medelstora företag. Med professionellt hanterad säkerhet, tillträdeskontroll, videoövervakning samt energihantering kan du känna dig trygg med dina lokaler och tillgångarna säkrade, var du än är. Tack också till Mercedes. Vi har åkt omkring i en Mercedes EQC, en fyrhjulsdriven, helt eldriven SUV med oslagbar kvalitetskänsla och komfort. Tills du accelererar, då blir det en sanslös sportbil. Inga utsläpp och 99 komponenter i bilen kommer från 100% återvunnet material. Mercedes är genom Kalmar Bilcentrum. De har välviljan, kunskapen och verktygen för att ta hand om dig och din bil på bästa sätt. Sist, men absolut inte minst, tack till Kalmar. Kalmar är världens bästa stad att bo i. Det är också världens bästa stad att besöka. Har du inte gjort det så är det ta med tusan dags nu. När sommaren kommer, se till att du hamnar i Kalmar. Nu, mina damer och herrar, så är det dags att presentera veckans gäst. En sökning på Google på namnet Magnus Helgesson ger följande träffar. Vill starta pub på månen? Tony Robbins, Elon Musk, Mark Zuckerberg, miljonär när han blev 21, startade första företaget när han var 13, grundare av Harris, Framgångspodden, KTH, Genikampen och mycket mer. Magnus Helgesson, jag vet inte riktigt var jag ska börja när jag presenterar honom. Han är inspiration, han är rummet, han är framgång, men jag vill veta mer om Magnus som människa. Jag är genuint nyfiken på honom som man, pappa och familjefar. Detta kommer bli ett av de mest intressanta samtal jag någonsin har haft. What's wrong with boys that we can't admit? It's okay to talk, you don't. Hjärtligt välkommen Magnus Helgesson till podden Livet, döden och allt däremellan. Ett samtal om manliga känslor. Gud vad härligt, jag känner mig jättevälkommen. Manliga känslor, den var intressant. Ja, men är inte det lite kul ändå? Jo, det är spännande och det är ju faktiskt lite grann så det kicklar till. För att det är inte så ofta som män vill prata om känslor. Och det är lite det som jag och Max på något sätt har uppmärksammat. Och det är så spännande för det. Vi märker ju när vi pratar om dig och de andra som är i säsong 1 med andra människor att ja, det är, de säljer, de är duktiga, det är framgång och sådär. Och sen, jag gjorde en reflektion alldeles nyss. Jag hörde dig prata med en av dina kollegor eller vad man nu ska säga, någon som du hjälper lite grann. Och helt plötsligt så var det tonläget jag aldrig hört Magnus Helgesson ha förut. Det var stabilt, lugnt, dov tonläge. Du var så otroligt närvarande i det samtalet på ett sätt som skäljer sig en del från framgångspods Magnus så att säga. Eller väldigt mycket ska jag säga. Märkte du inte att jag kunde göra två saker samtidigt nu? Du är ju väldigt duktig på det. Det var ju min kvinnliga sida. Det är jag härlig. Och väldigt intressant samtalet som precis var. En väldigt, väldigt god vän som har hjälpt många människor under väldigt lång tid. Och även sådana behöver hjälp. Ja, men det är så. Ja, och det är klart att när man pratar så upprepar man bara det man redan vet. När man lyssnar kanske man läser någonting. Och jag lyssnar väldigt, väldigt mycket när jag arbetar med mina klienter. Då lyssnar jag in så mycket jag kan utifrån frekvensen i det samtalet. Jag uppfattar det i alla fall som att många lyssnar inte utan de bara väntar på att få svara. Mm. Jag är helt med dig och det är hela tiden där någonstans som många av de männen vi intervjuar den här serien faktiskt landar in i när man kommer ner lite grann. Vi har tagit bort det ytliga, vi har tagit bort allting och så börjar man prata i samtalet som det faktiskt blir och inte föreläsningen på något sätt. Utan det här blir något lite annorlunda än mycket annat. Det ska bli väldigt spännande den här timmen vi har framför oss. Gud vad härligt, det är så intressant när du säger när det blir samtalet och inte föreläsningen. Mm. För många som jag har lyssnat på, om jag har lyssnat på olika poddar. Så bara, men herregud, det är ju hans gamla föreläsning sen 6 år tillbaka. Han säger exakt samma sak. Har han inte kommit längre?
Det är jättespännande. Och jag tänker att det inte handlar så mycket om, utan ofta så handlar det ju förmodligen om att man kanske har haft en föreläsning som har funkat och man förutsätter ju inte att alla har hört den. För då tycker man att man är lite för mer än någon annan. Och sen så tänker man att jag drar samma igen så att inte någon känner sig exkluderad från någon form av kunskap som ändå har rotat till så många. Jag får mycket reaktioner ju. För det får du och många andra. Ni får ju massa reaktioner från människor. Ni påverkar massa människors liv. Och sen så på något sätt upplever jag att väldigt många har stor respekt för de reaktioner ni får. Men vad intressant att du har sett det på det sättet. Jag har ju sett det på ett helt annat sätt. Mm. Jag har ju sett det utifrån att det är lättja. Att det är att man är så bekväm i att göra sitt dansnummer. Mm. Så man bara gör det hela tiden. Ja, men jag tror att det finns säkert de som är där också. Men de som är på den nivån som du och andra vi pratar med den här scenen är. Jag tror att väldigt mycket handlar om respekt mot medmänniskor och andras reaktioner för det man faktiskt säger. Det tror jag. Ja, det är viktigt. Vi har no-knapp mellan oss. Jag ser. Okej. Jag fick en... När jag ser den där så fick jag en förfrågan en gång att skriva ett kapitel i en bok. Och den här boken hette Ja-boken. Och då skrev jag motsatsen till ja. Då frågade jag Molly, min dotter, vad är motsatsen till ja, pappa? Liksom, vill att jag svarar? Ja, det vill jag. Ja, det är ju aj. Det är ju jag baklänges. Så jag är lite så här emot no-knappar. Ja, men jag är ju för ja-knappar. Ja, men det är så här att i och med att vi pratar om ett ämne som ganska få ändå vågar prata om så tycker jag att av respekt så har jag gjort en no. Du har en out. Om det är någon fråga du känner så här, det där vill jag inte svara på. Då har du den knappen. Och då får, så du har en... Jag flyttar fram den lite. Ja, lite så här, du har en out. Och okay, du har alla. Vad kul. En out har man. Ja, det var spännande. Vi har nämligen så här, du har ju förberett mig idag och dig själv på att du har skrivit ner alltså, topp tre händelser i livet och botten två som människa. Inte karriärmässigt sådär. Var min order till dig lite grann sådär försiktigt. Ja, men jag fick ett jättefint brev. Det var inte bara det att det var fint brevet, det var ju rätt färger och rätt, det kändes där på riktigt. Mm. Det här, jag tyckte verkligen om det. Och sen hade jag väl det där som man kan ha i när man har hög arbetsbelastning. Och det, man kan säga så här, de flesta säger till mig att de har lite att göra. Men min kurva, den har ju bara liksom accelererat i samband med detta. Och jag märker ju vilken skillnad det är liksom på de här människorna som tar hjälp, tar action, vad som händer i deras verksamheter och hur många medarbetare de kan hjälpa och ha kvar i förhållande till när de går in i mod med fel attityder och inte kan hjälpa någon. Och jag tror att det landar in i att faktiskt någonstans inse att vi är väldigt många som har ungefär samma känslor just nu. Och kan vi bara definiera dem tillsammans så blir det lättare att ta nästa steg. Mm. Ja, intressant. Du har enligt din egen utsag och sådär världens vackraste fru och världens två bästa barn. Alltså bara så vi ändå presenterar dig så är människa familjefar lite grann. Jag sa det intot här ju. Så någonstans så är det Madeleine ju. Och sen så har du barnen Melvin och Molly. Ja. Melvin är född 97. Ja. Molly är född 00. Yes. Båda är väldigt idrottsintresserade. Gud vad duktig du är. Ja, men båda är väldigt idrottsintresserade. Ja. Ja, så är det. Hur mycket ligger du bakom deras idrottsintresse? Det är ju en väldigt bra fråga. Utifrån kartan så kan man nog säga så här att min fru ligger nog mer bakom det än vad jag gör. Vad bor det på? Hon är väldigt träningsintresserad på en nivå som är liksom, jag checkade ju ut under min... Jag var väldigt, väldigt duktig i fotboll. Och tanken var ju att jag skulle bli fotbollsproffs. Snabb. Det var ju helt... den frågan har jag fått innan och den har jag reflekterat över. För jag slutade i princip spela fotboll helt och hållet när jag var 15 år. Okay. Alla sparkade på mina knä. Jag tycker det var skittråkigt. Men jag vann skytteligan varje år. Mm. Så om jag skickar iväg en boll så sitter den i mål. Jag tänker så här. Om vi pratar forwards då och pratar det som är min tolkning av dig.
genom åren. För jag menar, jag har ju byggt med en tolkning av dig. Ja, så är det ju alltid. Ja. Så är det ju så att det finns ju de som möter målvakten och ser hela nätet bakom den ganska lilla personen som står i vägen. Och så finns det de som ser målvakten och ingenting annat. Det är lite business också. Här har vi en utmaning. Jag ser alla lösningar. Oj, det finns någonting i vägen. Ja, det ser jag inte. Det löser vi. Ja. Är det kanske ett synsätt som du har haft med dig sin 12-åriga företagaren, entreprenören Magnus Helgesson? Jo, men det tror jag. Och det är ju bara, det är många som brukar säga så här, vi har ett problem. Och jag brukar säga, vi har inga problem. Vi har en arbetsuppgift. Och arbetsuppgiften är ju att sätta den där bollen i nätet. Och det gör vi. Det misslyckas vi aldrig med. Alltså jag skulle vilja, när vi pratade om det, du öppnade upp lite för det, för en av de punkterna som du har skrivit det var till mig, det var om ditt koncernchefskap inom herrkedjan. Mm-hmm. 2003-2013. Yeah. Då skrev du citat, jobbade 12 timmar om dagen, 7 dagar i veckan, blev blåst lite på konfekten på slutet. Kan man säga, ja. Jag tänker, om vi pratar barnens idrott här. Yeah. Så tänker jag att det var ju då mellan Molly var 3 och 13 år. Mm. Det innebär att hela den delen av hennes liv så var du kanske därför också Madeleine var den mest närvarande föräldern just där och då. Där var hon väldigt närvarande, och där var det då i Mollys fall mycket gymnastik och mycket hästar. Skadeförebyggande uppbyggnadsträning som jag kallar det. Ja, det är jättebra, det är helt underbart. Och hästar, de är ju faktiskt... De är ju väldigt stora och respektingivande, va? Så att det liksom var inte riktigt min grej att gå och putta på dem ändå, om jag säger så då. Men de trivdes väldigt, väldigt bra av stallet. Och det är också en väldigt, väldigt bra uppfostran att umgås med djur. Mm. Och det finns ett väldigt stort djurintresse. Och nu har vi i våran familj haft... lite otur och lite träning med hundar, kan man säga. För vi har haft hundar som vi har älskat, som vi har varit tvungna att ta bort på grund av att de har blivit sjuka. Ja, och när man tar det här med högt och lågt, som du skrev i ditt fina brev, så efter jag hade skickat till dig så kom jag på liksom en av de värsta sakerna som vi var med om i familjen. Det var ju våran älskade hund, en amerikansk cocker spaniel som heter Moje, som vi älskade över allt annat. Han följde mig blint, inget koppel, ingenting sånt. Och en dag eller kväll när vi sitter hemma i soffan och han ligger i soffan, så hugger han min fru i ansiktet. Och jag gick då och tog ett samtal till en av mina då coacher. Och det fanns ju inte en chans på jorden att det fanns något annat alternativ än att ta bort honom direkt. Och då hittar man ju alltid massa ursäkter. Så den ursäkten vi hittade då, det var ju liksom att vi måste ju titta varför han gjorde detta. Han högg henne ganska hårt i ansiktet. Och den hittade vi också då. Han hade en stor hjärntumör. Så han visade att jag kan inte vara kvar här. Men det var tufft för familjen när man har någon som man älskar så mycket. Och då var precis den där åldern liksom när man kommer hem och det betyder så mycket med otvungen kärlek och alltihopa där. Alltså, hundarna är ju så magiska. Jag har ju blivit hund på äldre dag så att säga. Ja. Bonushund. Bonusbarn och bonushund. Och det finns ju ingenting som skapar så mycket glädje som att komma hem och bli mött av den gladaste liksom varelsen i världen varje gång. Om du så går ut och hämtar post och kommer du tillbaka. Hej! Kommer du? Men du, gråter du i någon sammanhang? Gråter i något sammanhang? Gråter du i de sammanhangen? Alltså är du en gråtande person? Eller är du sådär, nej. Jag har väldigt, väldigt svårt för att gråta överhuvudtaget. Och jag har en tårkanal, så jag har ingen på vänster öga. Ursäkta, jag skrattar. Men, men jag har fått lära mig att inte gråta. Och det är för att när jag gör det så blir hela vänster kind svullen. Jag blir helt får ett blåmärke där ett par veckor. Oj. Så det fylls hela den. Och jag ibland får jag ju en sån här fråga om liksom, varför har du alltid keps? Och en del tror att det är en sån här image-grej då, va? Men det är för att jag har jätteproblem att se annars. Mm. Så att jag har haft keps i princip varje dag i 9 år, tror jag. Okay.
uppe nu. Ska vi gå tillbaka till liksom koncernchefskapet och Harris? Ja. Alltså det, vi var käkade på Harris i Falkenberg innan och käkade lunch. Väldigt bra lunch för övrigt. Där var jag igår. Idag var det lax eller Wallenberg. Väldigt bra lunch. Det var väldigt gott. Lax. Väl lagat. Ni vet att Korshags kommer ifrån Falkenberg. Det heter ju Falkenbergs laxrökeri förr. Och jag brukar ju gå och köpa lax på Korshags och mata svanarna här. Ja, just det. Det ligger nära hjärtat. Ja. Men alltså, kan du inte bara ta oss igenom Harris? Jag har ju jobbat på Harris som så många andra. Jag har blivit inpräntad i varumärket där människor möter människor. Ja, det är en underbar. Det är en stöld. Den snodde jag på Leicester Square i London. Mm. Satt och tittade på Obar One och så stod det Where People Meet People. Mm. Så skrev jag den på svenska. Den multiplicerades några miljoner gånger. Men vill du ha hela det? Nej, men jag tänker bara, jag skulle ändå vilja ha liksom en alltså, kör den halvlånga historien då. Ja. För jag kan ändå tycka att det är så intressant, för det är så mycket du på något sätt. Och det är ändå, återigen, min bild av Harris är ju den folkligaste nattklubbskedjan som har funnits i Sverige. Och det är ju tanken. Och restaurangen. Och det är min alltså, absoluta bild av liksom Harris-konceptet. Och det, när du säger folkligt, det är så intressant för att vi plockade ju folkligt, festligt, fullsatt som liksom ett mantra, det här jobbar vi med, va? Men jag startade ju min första Harris restaurang och den första i Sverige 1993 i Falkenberg då. Och då var det absolut inte meningen att det skulle bli en kedja. Yeah. Utan nu ska jag driva den själv. Och det gjorde jag också. Och många har ju tyckt liksom om en storkrögan. Liksom. Men jag är egentligen ingen storkrögare. Jag drev ju bara krog i 100 dagar. Sen har jag ju lärt alla andra hur man ska driva krog. Det har ju fått bli min utbilda andra i att bli krögare. Och där måste jag redan bryta dig för att ha det här samtalet. Och inte. Mm. Så, för när du säger jag utbildar andra i att driva krog. Vad jag kan läsa på om dig så är det inte så att du hade någon utbildning vid den tiden direkt, utan det var din känsla och din tro på att det du tänkte var det rätta. Och det trodde Anna på också när du har sagt till dem. Men utbildningen är emellan 14 år när jag står och söker mitt första jobb och frågar vad kan du, då får jag frågan och svarar jag kan allt bara du lär mig. Och hamna i pizzerian och baka pizza och förstå att jag är inte så bra på att baka pizza. De blev inte runda, det blev hål i dem. Det var liksom det där, jag var inte så bra på det. Så jag började ju direkt fråga efter andra arbetsuppgifter. Och jag var där 45 minuter innan jag skulle börja. Och jag frågade, vad kan jag hjälpa till med? Ja, du kan bära ut soporna, och då gjorde jag det. Ja, du kan ställa dig i disken, vi ligger efter, och då gjorde jag det. Ja, kan jag hjälpa till i kallskänken, behöver skiva upp gurka, så gjorde jag det. Och helt plötsligt så stod jag i kallkök och sen stod jag i ett varmkök och lagade mat. Och så fick vi beställning på 130 blankstek om du fick lära mig hur en salamander fungerar. Och sen så bara rullade det på och så fanns det ingen i baren. Då måste jag lära mig hur gör man en gin och tonic. Det kan väl inte vara så svårt. Och så blev det så att jag hamnade i baren och så blev jag barchef och sen blev jag hovmästare. Och så var jag servitör och så var jag garderobriär och så städade jag toaletten och så... Och då börjar man lära sig hantverket, liksom att skala den där löken, liksom att ha en förståelse för innan, under, efter och hur möter vi våran gäst och att alltid möta gästen som att gästen skulle vara gäst i ditt eget hus. Och det är klart om du nu när du kom hem till mig går på toaletten och det är bajeränder i toalettstolen, då hade du tyckt det var lite knepigt. Mm. Och det är ju samma sak om du går på en restaurang. Så det första man tittar efter det är hur ser det ut toaletten. Och det missar ju många krögare. Och då måste man ju lära ut det. Och jag brukar ju säga, liksom, eftersom jag har lärt mig på resans gång, att försöka lära en krögare någonsin, det är som att försöka valla katter. Det går inte. Och därför så måste man skapa ledarskapsutbildningar. Så då utbildar man i ledarskap och vatten rinner neråt. Så då utbildar man i hur gör vi i den här världen. Som vi då. Vi vill ju att det ska vara någonting som passar in i den här filmen. Och då menar jag så här att då som människan Magnus, bakom det där så är det fortfarande så att du har dragit ett antal slutsatser som ganska många drar. Men hade ändå en personlighet som gjorde att du trodde så mycket på den här slutsatsen så du fick med dig de andra. Var kommer den personligheten ifrån? Alltså, och hur påverkade det dig som när du gick i gymnasiet? Alltså till exempel, var det så att du var väldigt annorlunda mot dina kompisar? Eller, alltså, hjälp mig, ta mig tillbaka liksom, till Magnus 16, 17, 18. Om vi tar det då,
Men när du säger då liksom det här ingen utbildning. Utbildning, jo, jag gick ju där handel och kontor som man kallade för klipp- och klistralinjen. Så man fick klippa ut lite grejer ur veckorevyn och sätta på en plansch och så skulle man sälja någonting. Och i det så liksom så var det ju så här, jag anordnade min första skolans när jag var 14 år. Och det var ju liksom att jag hade stått i pizzerian på nedervåningen. På den här fastigheten jag visar på stranden. Precis, den svarta. Ja, så, och det är ju liksom, där har hänt mycket. Men då kan man säga att det som jag förstod, det var ju att vänta lite. De här som är lärare och lär ut hur man ska driva en restaurang eller jobba i ett restaurangkök. Det är ju de som inte vill jobba i restaurang. Det är ju de lata jäklarna som säger till sina elever, du får inte lyfta ett gastronombläck med 40 stycken torskryggar på, för då väger den för mycket och då kommer du råka ut för en arbetsskada. Så redan i förberedelsen, i utbildningen, så har man fel utbildare. Så det reflekterar jag när jag stod i restaurangköket, för då kom de från restaurangskolan och så talade de om allting de inte fick göra för sin lärare. Och då stod jag och tänkte, det här är ju inte klokt. Och då stod de som kunde jobba i ett varmt kök, som var duktiga köksmästare, och blev förbannade och slog folk på fingrarna, betedde sig illa. Och då undrar man ju liksom, den här krocken, liksom, vad beror den på? Ja, vissa vill leverera världsklass, vissa vill inte det. Och vissa passar för att göra det här jobbet. Så jag bestämde mig ganska tidigt för att vara ganska tuff i min approach emot de tuffa, som till exempel köksmästare. En riktigt, riktigt bra köksmästare, de brukar ju vara riktigt, riktigt dumma i huvudet. Och det brukar de är väldigt hårda och väldigt speciella människor, för det är en väldigt speciell värld. Jag var på invigning, servera invigde sitt lager och vi hade kallat alla våra köksmästare till ett köksmästarmöte för att visa den här fina anläggningen, det är 20 år sedan. Och jag var vd för Harris Pubbar AB och koncernchef. Så jag skulle säga någonting klokt och jag sa väl någonting riktigt, riktigt dumt. För jag frågade frågan, hur många köksmästare finns här? Och det var 39 stycken som var på plats, inbjudna som köksmästare. Det var 4 som vågade räcka upp handen. Och när jag frågade så här, vad är det som krävs för att vara köksmästare? Ja, då visste man inte riktigt. Men utifrån de här 4 så kom svaren. Och svaren var helt rätt. Man ska kunna leverera väldigt god mat som ser väldigt god ut, utseendet. Till rätt råvarukostnad med rätt bemanning i köket. Och så ska man ha kontroll på sina hygienfaktorer såsom HACCP och kylkedjan och sånt. Så det var bara 4 som vågade räcka upp handen. Och då sa jag så här, riktigt, riktigt bra köksmästare, de brukar vara faktiskt lite dumma i huvudet. Så. För om man fokuserar 100% på att leverera alla de här sakerna, att man har koll på sin råvarukostnad och kanske ligger någonstans mellan 26-29% och levererar världsklass. Att man har full koll på sin bemanning och levererar kanske någonstans 23-24% där. Och har full koll på det och driver ett vinstdrivande restaurangkök som har nöjda medarbetare som hämtar maten i luckan och som har extremt nöjda gäster som betalar dricks. Någonting som jag förresten tycker är hemskt, det är ju att man har plockat en förstört det svenska servicesystemet gällande dricks. Men du, jag måste tillbaka, jag håller med om varenda punkt här. Jag har fått äran att driva ett restaurang också. Jag håller med om varenda punkt. Ja, men vi ska inte göra det, tror jag inte. För jag är fortfarande sugen på att ställa frågan igen då. Mm. Hur var Magnus Helgesson i gymnasiet och vad är det som gör att du, tror du, som gör att du ändå har varit så trygg i dig själv så att du har vågat ta de här besluten och vågat stå för det, vågat säga nu ska jag lära för de andra kan inte. Det krävs ju något speciellt. Det är ju väldigt få personer som ändå är där. Var du, liksom, kände du att du var mainstream i gymnasiet eller hade du hela tiden tankar om att men jag har en lösning, jag ser en roadmap som man inte riktigt ser? Nej, men alltså gymnasiet, jag var ju kung alltså. Om du tänker dig, jag anordnade min första skolans när jag var 14 år. Ja, du sa det. Ja. Ja, när man går i gymnasiet och man har 16 bast, det var jag som höll i dansen. Mm. Så det var en kille som gick i 8 som höll i gymnasiedanserna för 1, 2, 3 för gymnasiet. Mm.
Så, och jag sa, jag fixar detta. Och jag fixade det. Och återigen, då frågar jag, vad tror du drev dig till att vara den personen? Ja, men det fanns en intressant sak där. Och det var så här, jag valde att inte gå på mina egna danser. Utan jag valde att arrangera dem. Så att jag valde att inte skylta med mitt namn. Utan se till att leverera världsklass innan, under, efter. Så vad tror du liksom är det som gjorde att du då som 14-åring faktiskt gjorde det? Alltså, vad är det i din liksom, i DNA eller din genetik eller din sociala historia med din omgivning som gör att ja, men just jag Magnus Helgesson har kraften att göra det här? Ja, men jag tror att jag väldigt tidigt fick ordning på vilka verktyg som krävs för att vara sin egna mentala coach. Och i de verktygen så nu under senaste 10 åren så har jag ju fördjupat mig oerhört mycket i det. Liksom, va? Men när man tittar på Stanford Universitys undersökning på framgångsrika människor så mäter man ut 2 saker. Och det ena är ju då det som man inte kallar kunskap i deras fall utan man kallar det kompetens. Och det är en oerhörd skillnad på kompetens och kunskap. Mm-hmm. För antingen så pluggar du och så ska du göra ett prov och jag ska ha alla rätt, sen skiter du om du kan det eller inte. Och i praktiken om du kan utföra det bryr du dig inte om. Men då har man ju kommit fram till att 12,5% är kompetens. Och då undrar man, vad är de andra 87,5%? Det är ju attityder. Mm. Vilket betyder att om jag kan lära mig att tolka mina tankar, för vi tänker någonstans mellan 65 och 68 000 tankar per dag. Men 97% av dem är samma som vi tänkte igår. Så om jag kan lära mig att kontrollera händelserna, alltså att jag förstår att det inte är situationen i sig som är det viktiga, utan hur jag väljer att tolka den. Och det här är ju för mig en motivering till att du hade en förmåga. Men jag tror inte att du var 14 till 23, 25. Att du någonstans, utan där var det någon annan kraft som gjorde att du tog den möjligheten. Och den svaren liksom på den frågan är ju så här. Om jag i efterhand tittar på en del kritiska framgångsfaktorer, om vi kallar dem så för att göra det enkelt. Så säger vi så här att hur kommer det sig att en liten pub och restaurang från Falkenberg blir någonting som omsätter över 700 miljoner? Det är 3 delar i det. Det ena är produkt, det andra är enkelhet och det tredje är psykologi. Och allting handlar egentligen om psykologi, att våga på känslor och allting. Om jag då tittar utifrån min värld så tittar jag så här, framgångsrika människor, vad har de gemensamt? Ja, de är framgångsrika. Men vad är då framgång? Ja, men framgång i min värld är att man har goda relationer, man har sin hälsa i behåll. Ja. Okej, så då är check på den boxen. Vad har de mer gemensamt? Jo, de har förebilder. Så de har förebilder. Och jag hade turen, hur det nu kom sig, det har jag ingen aning om. Nej. Att jag tittade på förebilder. Och där, jag tror att det är en stor del av svaret, att man vågar faktiskt använda sig av rådgivare. Man vågar, även i vuxen ålder, hitta andra personer som man säger, det där tycker jag är häftigt. Och då kan man ju ha en mängd olika människor man ser som sin förebild för att skapa en person, så att säga. Det är väldigt sällan en förebild är nog, som jag ser det i alla fall. När jag förstod detta och började skriva ner det, så skrev jag liksom vilka förebilder jag har haft i livet. Så här, va? Och vilka har jag nu? Och de förändras ju hela tiden. Då skrev jag en hel lista. Och rätt vad det var så hade jag skrivit 21 stycken. Mm. 12 timmar om dagen. 7 dagar i veckan. Ja. Ångrar du den tiden? Nej, som människa? Absolut inte. Med allt vad du behövde prioritera bort för att göra det, menar du? Nej, absolut inte. Använder de erfarenheterna varje dag. Alltså, du skapar nya kartor utifrån din erfarenhet om du klarar att tolka tankar. Så allt det som jag lärde mig under de 10-årstiden i verksamhet i 46 olika städer med 1046 fastanställda, 256 på lönelistan varje månad som var fast och 1046 som var rörligt. Så lär du dig rätt mycket i fackliga förhandlingar, när folk lurar dig, de sjukskriver sig och jobbar för konkurrenten, de stjäl pengar från dig i kassan, det är allt det som sker. Och som människa och familjefar under den tiden, hur var du då?
Nej, men jag kan säga så här att mycket, familjen fick följa med på mycket. Mm. Så att jag har varit väldigt så här att nu har vi 1,5 vecka kvar för att öppna i Sundsvall. Nu får ni komma upp och vara med i 3 dagar där. Och det varit mycket så liksom. Molly, hon var 11 år, så gjorde hon hela barnmenyn till hela herrkedjan. Häftigt. Ja, och handritade den och vi tryckte den och liksom var jag stolt över den också liksom, va? Den här klassiska tabletten som man hade för barnmenyn kom. Ja, det var den. Blev blåst på konfekten var det sista du skrev där. Berätta, hur tänkte du? Nej, men det var ju ganska intressant, för att när vi liksom gick in i... Jag startade Harris 93, jobbade med Harris i 5,5 år. Sen skedde det saker och ting i ägarkonstellationen som jag kände att mina värderingar, jag kan inte stå för det här. Jag kan inte vara med. Då bestämde vi oss för att dela på bolaget, och då fanns det 2 avtal i det bolaget. Det ena, det var dekoravtal. Det låg väldigt nära mitt hjärta. Jag har varit i England över 100 gånger och köpt antikviteter på auktioner för att sätta på Harris restauranger. Mm. Och jag har också ritat mycket material till det. Det låg varmt om hjärtat. Det andra var varumärket, och det var ju mitt varumärke som jag hade skapat och kommit på och ritat och allting. Men nu var jag tvungen att välja ett av de här. Och jag valde först varumärket, och det sa de nej till, mina kompanjoner. Så jag fick gå och ta dekoren och starta ett inredningsbolag helt enkelt. Just det. Och det gjorde jag. Jag startade ett inredningsbolag, och sedan så kom det sig att en av mina mentorer då, Rolf Lundström i Göteborg, ringde mig efter ett halvår, tror jag det var. Så sa han, du, jag har köpt 50% av Harris Pubbar AB. Jag trodde att jag hade köpt någonting, men jag har inte köpt någonting. Du, kan inte vi träffas? Och sen träffades vi, Rolf är en fantastisk människa, född och uppväxt i fattighuset i Göteborg, grundare, medgrundare till Cherry Casino, och startade Provobis AB, med sålde till Scandic och blev en av de största ägarna i Hilton World. Ja, ödmjuk och intelligent, och han köpte då mitt bolag, och så fick jag arbeta med inredning på offentlig miljö. Vilket jag tyckte var väldigt inspirerande. Jag fick rita, jag ritade parker, och jag ritade hotellreceptioner, och jag fick provbo på hotell som vi skulle köpa, och vi gjorde mycket saker tillsammans. Och det höll jag ju på med då ända fram till 2003. Under tiden som jag läste mycket psykologi, mycket ledarskap, mycket sådär som jag alltid varit intresserad av, och reste i många länder för att hitta inspiration till att göra de här sakerna. Men då fick jag ju förfrågan om att bli vd för Harris Pubbar AB. Och då ska man ju veta att bolaget omsatte 14,9 miljoner och gick 6,9 miljoner minus. Det fanns en checkkredit på 1 miljon kronor och var utnyttjad till 997 000. Och det fanns 284 000 obetalda skatter och moms. Så det var ju totalt konkursmässigt. Och jag tackade nej 2 gånger. Men tredje gången då 2003, då tredje gången så om du tackar nej nu så finns nog inte din baby kvar. Och då satte jag det i ett annat perspektiv. Och det var att jag kan inte misslyckas med det här. Det går inte. Det finns inte en chans. Så då frågade jag den viktiga frågan. Och den viktiga frågan, den handlar om människor. Hur mår medarbetarna? 1,7 på en 5-gradig skala. Hur mår våra kunder? 1,9 på en 5-gradig skala. Och då skrev jag ner det här då, att okej, jag är beredd att ta det här. Besluten formar din framtid, Magnus, det vet du om. Jag är beredd att ta den här utmaningen. Jag är beredd att jobba 10 år exakt på dagen. Inte en enda dag mer. Och det var den 30 maj. Och det gjorde jag, och det är klart att ägarna var väl glada över att jag ökade omsättningen med 250 miljoner och fick ner en bra nettovinst. Och när jag gick ut genom dörren så fanns det 50,3 miljoner kronor i kassan. Och våra det var ju kul, men det som var häftigt för mig, det var att medarbetarna lämnade 4,4 på en 5-gradig skala, och våra kunder lämnade 4,2. Alltså, det var ju en ganska manlig miljö. Det här är en podd vi pratar lite manliga känslor. Upplever jag som kund, och jag som då bartender på den tiden i den miljön.
byggde det någonting runt att, för väldigt många klubbar annars fokuserar ju mycket på att tjejerna ska vara där för då kommer killarna, alltså det har ju alltid varit en standard. Det är liksom. Ja, men det, ja, men det är någonstans så känns det som att Harrys gick en annan väg. Jag tror att om man säger den vinnande delen i när du säger att Harrys gick en annan väg, det var att jag gillar inte liksom de här snuskiga pubbarna där det är sunkigt liksom, utan när vi byggde konceptet så liksom, då var det ju utifrån erfarenheter, vad gillade jag i att besöka. Och jag vet när jag var och besökte den här Mozart Kugel-fabriken i Salzburg, så hade de marmorering på väggarna. Så det skulle jag ha, marmorering liksom. Och sen det här att sätta kristallkronor i en pub liksom. Och det gjorde att miljön blev lite mer otvungen och lite mer stilren och passade inte riktigt för de som kanske var på den nivån, alltså sluggers. Vilket gjorde att den blev lite mer otvungen för tjejer. Så vi hade ju, ja, under den tiden som jag arbetade med Harrys, det är faktiskt, vad är det för datum idag? Den 15. Är den 15? 15, ja, just det. Så om 5 dagar? 6 dagar? Nej, den 15. Den 30 maj så är det 7 år sedan jag slutade. Så var det. Och då kan man säga så här. Vi satsade ju väldigt hårt på att det var någon konsult som sa till mig en sak som jag blev jävligt irriterad över. För de bad mig beskriva Harrys. Och då sa jag, det är där alla är välkomna. Och då sa den här konsulten, försöker man vara allt för alla blir man ingen åt ingen. Men det du säger egentligen är att du tog en klassisk manlig miljö och gjorde den lite mer tillgänglig på grund av vissa inredningsdetaljer, och att det var den stora i kombination med din... Egentligen de här ganska enkla fraserna som jag menar kom till all personal. Ja, folkligt, ja. Fullsatt, festligt, ja. Och där människor möter människor. Ja, mycket så. Jag tycker det fortfarande, det är en intressant tanke. För menar jag att de spelar mig på manliga känslor på ett sätt som gör att det faktiskt blir en framgång. Ja, fast det är väldigt intressant när du säger det, och så säger du ordet känslor. Men i min värld, när jag tittar på kritiska framgångsfaktorer, så 20% är produkt. Så det finns andra pubbar, det finns andra restauranger, det finns andra, när jag förklarar för mina krögare så brukar jag ju säga så här: det finns andra som kan steka en hamburgare och hälla upp en bärs. Och då säger de ju, åh fan, är du helt säker på det? Ja, det är jag helt säker på. 100 faktiskt. Ja. Men vem klarar gör det enkelt? Vem klarar gör det otvunget? Jag har en god vän som heter Ken Segal, och han är väldigt intressant. Han var Steve Jobs högra hand i 12 år. Han var marknadschef för Apple i 14 år. Och han sa, Steve Jobs blev bara förbannad om han gjorde någonting som var enkelt, krångligt istället för tvärtom. Kiss, keep it simple, stupid. Den är bra, va? En klassik. Så då ska man inte glömma att Harrys skapades ju utifrån att jag är 22,5 år gammal och kommer inte in på Grand Hotel i Falkenberg. Och att vara emot någonting är aldrig fel. Och det som jag var emot, det var ju att nummer ett så hade de olika åldersgränser. Så tjejer 21, killar 23. Så när jag gick fram visade min legitimation, jag är född den 1 januari, det var mitt i sommaren, jag var 22,5 år gammal. Och då säger de, välkommen tillbaka om ett halvår grabben. Och alla snygga brudarna var där inne. Dessutom var det såna här anabolavakter som slog folk på käften, släpade ner dem i källan och slog folk och slängde ut folk. Och där var jag ju emot någonting. Och det där visar sig också då, för jag menar återigen att det har med den 80% som inte är produkten då, som faktiskt är känslor i olika former. För där så vet jag ju att vi säger till vakter, alla kloka krögar säger till vakten, för alla kan någon kväll dricka för mycket. Du kan gå fram, ta på axeln och säga, vet du, nu får du 20 minuter på dig att gå ut själv. Ja. Du behöver inte kasta ut folk. Nej. Man kan göra det snyggt. Nej, det är snyggt. Och jag tror att det var väl någonstans en känsla som var med hela vägen. Det skapar känslor i det som du säger. I min värld då, att vara emot någonting är alla fel. Så det jag var emot, det var ju att man satt utifrån enkelhet helt plötsligt, som är de andra 20%. Helt plötsligt var det inte enkelt att gå in på Grand Hotel i Falkenberg, utan du fick inte komma in i jumpadojer, du fick inte komma in i jeans, och så var det olika åldersgränser. Och om du väl kom in
så kostade en öl 58 kronor. Mm. Det var ju helt sjukt. Så jag var ju emot allt. Så jag bara, jag ska öppna ett eget ställe där jag själv kommer in, där jag själv trivs. Och då kommer vi över på psykologin som är de 60%. Det som du säger skapar känslor. För mig, när vi tittar på kritiska framgångsfaktorer, hur kommer det sig? 20% produkt, ja det fanns andra pubbar och restauranger. Det låg en restaurang precis jämte där jag öppnade min första restaurang. Vi tog 39 kronor för en öl. De tog 29. Vi hade fullt, de hade tomt. Mm. Mm. Hur kan det komma sig? Jo, vi tillgodosåg mänskliga behov. Så när vi tittar på de här behoven, vad var det vi gjorde, vad var det vi arbetade med, så var det var verktyget. Det var ju det som vi lärde ut. Och de krögarna runt om i Sverige som förstod detta, ja men, och jag förklarade för dem, om ni klarar att tillgodose mer än 3, så har vi en gäst som aldrig kommer lämna oss. Vilket betyder att i Lilla Falkenberg fick vi 446 stamkunder. Mm. Och vi visste allt om de här stamkunderna. Ja, men det är ju en sanning som är obestridbar. Det finns vissa sanningar som faktiskt är det. Trivs du känner dig nöjd, ja. Det finns inget alternativ utifrån perspektivet att det finns ingen som gör det enklare och enklare och bättre. Och jag får det, alltså mina allting blir tillfredsställt när jag är där. Utifrån de behoven jag har, då är det väldigt svårt att bryta den dealen. Ja. Då går man inte till nästa butik, utan då är man kvar. Jag tänker byta med samtalsämne helt bara för det. Gud vad skönt. Ja, men jag tycker fortfarande att vi börjar lära känna det lite bättre. I alla fall tänker jag så. Jag tänker ställa 2 stycken ord mot varandra. Och det är egentligen vad jag upplever att många fightas mellan, vad man söker i livet som människa. Så vi byter helt. Jag säger ett ord heter lycka och det andra ordet heter frid. Magnus Helgesson, söker du lycka eller söker du frid? 2 minuter, varsågod. Alltså jag tycker att de där orden har ungefär samma betydelse för mig. Mm. Så att i mig är de inte motstridiga. Och att det hänger ihop med liksom, vad är lycka? Vad är lycka för mig? Vad är lycka för dig? Och vad är frid? Och det är klart, om inte man känner sig tillfreds, så är det omöjligt att känna lycka i min värld. Mm, jag bara, jag tycker inte att de är motstridiga. Vad är lycka för dig då? Lycka för mig, det är att äga sitt liv genom att kunna disponera, vad vill jag göra? Och så gör jag det. Vad vill jag tacka nej till? Och så tackar jag nej till det. Jag hade en diskussion, det var faktiskt lycka, det är fredag idag va? Mm, det är fredag idag. Ja, snart måndag, visst är det här? Nej, men jag är helt dagvild. Jag är helt, då måste det varit i förrgår, måste det ha varit. Då fick jag en förfrågan om att ta ett uppdrag. Väldigt bra betalt uppdrag, ingen diskussion om det, kan inte vitsordas på något sätt. Jag tackar dig. Det uppdraget bidrar inte till en bättre värld. Och de produkterna de säljer är skit. Och det sa jag till dem. Och de ville höja arvodet. Och då sa jag en gång till, det kommer aldrig hända. Nej. Det fanns en värdegrund som sa emot liksom. Det kommer aldrig hända. Och då kände jag lycka. Så då kände jag att... När du ställer den frågan, när du säger, tillför det mig något, inkluderar du på automatik familjen i det? Ja. Eller, alltså, det är som du är din familj liksom. Alltså ni är en enhet. Så när du säger jag som menar, jo nej, jag tror inte det. Jag tror det är ganska många som delar upp och säger så här, jag vill, och sen så får de andra hänga med om det passar. Jag upplever att det är ganska många som kommer där. Medan när du säger jag vill, så inkluderar du, upplever jag, alltså din familj är en enhet, som du just nu säger jag-enheten liksom. Vi har pratat väldigt mycket om värderingar och känslor i vår familj. Ja, men jag upplever det så. För vi var nere och hälsade på Dr. Molly innan. Och det är ju verkligen ni är. Så när du säger ja, så tolkar jag det som vi. Ja, jo, det är korrekt tolkning. Eller? Ja, men det är en korrekt tolkning. Det är ganska coolt. För många vill, en del tolkar begreppet lycka och frid så här. Att lycka kan man köpa det tillfället. Frid är någonting, då kan jag göra vad jag vill. För då kan jag plocka upp egentligen
all tillfällig lycka eller så, och lägga det på lagret utifrån ett friperspektiv. Men så var inte din tolkning, och det är det som är så intressant med det begreppet. Det är därför jag vill ha den diskussionen med alla i den här serien. För att... väldigt, väldigt intressant. Och det var ju så intressant det som hände precis innan vi började här nu. Mm. Så fick vi ju då, jag brukar säga på skämt när jag är ute och föreläser, så pratar jag om väldigt mycket om de sex mänskliga behoven, för jag förstår inte varför man inte lär ut dem i skolan. Jag håller med. För om man lär sig dem så kommer man kunna hitta både lycka och frid. Mm. Och då brukar jag ju säga vad det gäller kärlek, att man kan inte köpa kärlek för pengar, bara i det korta perspektivet. Och det är ju intressant om man sitter här och pratar i, den här, i det här forumet om just det och det som händer. Mm. För att om man inte får sina mänskliga behov tillgodosedda, och de finns i DNA, att du kan aldrig plocka bort dem, så kommer det någonstans, kommer det pysa ut. Ja, men till slut så blir det så. Ja. Alltså det, jag tror till det är otroligt också. Det finns en sak jag är inte riktigt nöjd med, men jag hoppas kunna tolka det sin. Det är fortfarande vad du tror att det är som du har haft med dig som har gjort att du ändå hela tiden har drivits i den riktningen, som har gjort att du då har upplevt fyrklöven som du har på din keps hela tiden. Det står på sidan Live Lucky. Du skickade ett sms med förra veckan där du skickade God morgon låten. Ni är så magiska. Ja, men den är fantastisk. Och då tänker jag hela tiden så här, vad är det ändå som gör att en del människor väljer att göra det? Och de andra 99,99999% av människorna gör det inte. För det finns ju ingen som inte blir glad känslomässigt och känner tillfällig lycka. Man tror inte det i alla fall. Det är så. Men när man skickar en sån här god morgonlåt till någon så får man ju så mycket tillbaka. Ja, men det blir ju så. Så det är ju det som är så kul. Jag har en, och jag har ju lovat att inte nämna några namn på det sätt, men jag har ju en fantastisk tjej som jag coachar, och hon är ju så extremt framgångsrik med sin karriär nu då. Hon har sålt 170 000 böcker de senaste 3 månaderna. Oj. Och det är ju så roligt utifrån där vi började, men varje gång som jag skickar någonting till henne, och det är så, när man möter någon så här som man känner att, ja, men vi har det här spelet så här, va? Så skickar jag en god morgonlåt till henne, då kommer det alltid 3 tillbaka, dusch så här, liksom, va? Och det är så skönt. Man bara, wow, det är skönt att få det där. Hur mycket sådana mail, messenger får du som person av människor som vill berätta sin historia för dig av någon anledning som är oklar, men egentligen kanske bara för att de har hört dig, de har hört om dig, de har sett dig någonstans, de har lyssnat på Framgångspodden, där du får ta del av andra människors historia. Får du mycket sånt till dig? Ja, det får jag. Hur hanterar du det? Jag försöker hjälpa till så gott jag kan. Och ibland är det svårt när man känner att man inte räcker till. Och då skulle man ju vilja liksom klona sig själv så där, va. Och jag har faktiskt en sån träff imorgon där jag ska träffa en människa som har skrivit om sin livshistoria, som har råkat ut för hemska saker. Och jag ser fram emot det mötet väldigt mycket. Och man lär sig ju så mycket i de mötena. Det är så häftigt. Ja, det är stort. Och det är också någonstans att jag kommer så väl ihåg, jag gjorde en grej som heter Radio Cityos på Cityos i Kalmar. Då satt vi torsdagar, jag och en kollega, i 100 veckor i rad, varje torsdag mellan 4 och 8. Wow. Och sände butiksradio från förbutiken. Yeah. Jag upplevde, det var första gången jag upplevde den responsen som vi pratade om. För det var nämligen så här att sista gången vi gjorde, vi linade ut önskeradio i butikets ljudanläggning. Yeah. Så folk gick och handlade till sin önskemusik. Ring så spelar vi butiksformat. Det var en kul grej. Torsdagarna på Cityos kan man omsätta väldigt mycket pengar. Ja, ganska snabbt. Och all personal ville jobba, för man blir ju sedd. Man fick öppna önskan så låter som personal också. Allting handlar om det. Ett av de 6 mänskliga behoven. Ja, du blir sedd. Ja. Men sista avsnittet, då fick jag 21 handskrivna brev av män. Wow. Som på riktigt sa så här... jag vet inte vem som nu ska hälsa på mig. I mitt liv så har jag en fru, men vi har inte pratat med honom på ganska länge. Jag har en arbetsplats jag går till där jag inte är särskilt sedd. Nej. Du visste vad jag hette,
och du spelar den låten som jag råkade säga första gången jag kom hit. Jag tycker inte om den låten egentligen, men jag har inte vågat ändra den på 100 veckor. För du vet hur jag är, jag vill inte riskera att det blev dålig stämning. Och jag sa, shit. Men vad jag menar var med det, att det finns väldigt många där ute som jag tror behöver bli sedda. Ja. Av olika anledningar, och behöver mötas i den känslan där de är. Har du ett ansvar för alla dem utifrån den du är idag och det budskapet du skickar ut hela tiden? Att möta dem på den nivån så att de, fan, japp, jag fick hjälp, jag hörde en sak och det funkar för mig nu. Jag kan hjälpa mig själv, jag behöver inte gå på massa föreläsningar, utan jag kan göra det här själv nu. Alltså, jag har ju bara ansvar för det jag kan ta ansvar för. Men jag känner att jag har ansvaret. Mm. Och sen har inte alla människor det behovet som du pratar om, behovet av unikitet, att bli sedda. Utan de kan ha andra behov som inte blir tillgodosedda. Det som jag har tagit till mig, det är att jag ska göra allt som står i min makt för att hjälpa dem att ge dem verktygen. Och jag tror det är någon mening med allting som händer. Det här som händer på våran jord nu. Jag tror att Moder Jord behövde vila. Det finns sådana som när de går ut och talar om att kanalerna i Venedig är blåa och det simmar delfiner där för första gången sedan 1600-talet. Mm. Då finns det sådana som går ut och säger att det är bara fake media. Men det är ju inte det. Jag har goda vänner som har varit där och filmat. Nej, men det är helt solklart att det är så. Men vi pratades vid på telefon, jag kommer inte ihåg det, för ett par månader sedan. När vi började prata om det, och jag vill komma dit. För nu är vi fortfarande i en podd som diskuterar manliga känslor. Och jag upplever att väldigt många har gått på dina och många andra inspiratörers föreläsningar. Blivit jätteinspirerade i 10, 15, 20 minuter, kanske en hel dag. Mm. Och sen någonstans så kommer man tillbaka till vardagen igen. Ja. Och här vet jag att du har intentionen att göra skillnad. Och det skulle jag vilja prata om en liten stund. För att det... Om du inte har verktygen själv så behöver du kanske någon hjälp. Har du inte möjlighet att ha rådgivare, för du har inte kontaktytorna och du har inte det där drivet, så kanske du behöver en annan hjälp. Och där har du skapat något. Jag vill att du berättar lite om det. Ja, gud vad härligt. Ja, det är jag oerhört tacksam över att jag får prata om, om man nu säger så då. Men i min värld har det ju varit så här att jag har ju sökt väldigt, väldigt mycket efter vad är det för verktyg man behöver för att kunna vara sin egna mentala coach. Mm. Det du säger, man kanske inte har kontaktytorna, man kanske inte har ekonomin, man kanske inte har möjligheten. Man är en helt vanlig människa liksom. Man kanske inte har möjligheten att åka hemifrån, man har inte möjligheten att gå på en föreläsning i veckan. Och då har jag funderat väldigt mycket, hur kan man då göra detta? Så jag har då tagit min coachingmodell som jag har arbetat med varje dag de senaste 7 åren. Och som jag har arbetat med i 10 år som koncernchef när jag arbetade inom Harris. Och som jag påbörjade väldigt, väldigt tidigt i mitt liv. Summerat det och skapat en digital utbildning för att bli sin egna mentala coach på 21 dagar. Så man gör en modul om dagen med 7 dagar med 3 dagars mellanrum och 21 i mitt turnummer då. Så då gör man det här för att stärka sin mentala hälsa och få en förståelse för sig själv först. För först måste man älska sig själv innan man kan börja älska andra människor. Och det är ju det vi människor gör. Det är ju det som är våran överlevnad. Och mänskligheten har alltid överlevt genom att samarbeta. Så kan man då lära sig nycklarna, få med sig psykologin bakom, som man inte fick lära sig i skolan. Så man förstår inte varför man gör på det ena eller andra sättet. Och man kan inte heller tolka sina tankar, utan man bara agerar utifrån det händer en situation. Man går direkt till sin karta. Utan att fråga de frågorna som man måste fråga sig. Och den kartan den skapas när man är mellan 0 och 6 år gammal. Och här jag köper allt du säger där. Sen kan vi ha olika sätt och metodiker. Och det finns mängder av möjligheter. Hur kan man kommunicera det här så enkelt så att alla faktiskt kan ta till sig det och väljer till slut att göra det? Du måste ha driv själv för att vilja göra en förändring. Ja.
Men är det så enkelt kommunicerat i ditt verktyg som du som menar att det här är faktiskt för oavsett, och nu pratar inte jag yrken eller hur mycket pengar du har, utan jag pratar om mental öppenhet. Alltså det menar jag med enkelt, bara så att vi inte misstolkar mitt begrepp av enkelt på något sätt, för det har inte med varken pengar eller status att göra, utan det handlar om mental närvaro på något sätt. För att svara på frågan väldigt enkelt då, så har jag ingen än så länge som har gått igenom programmet som inte har gjort en livsstilsförändring i positiv riktning. Och det betyder väldigt, väldigt mycket för mig. Och då har jag haft sådana som har varit riktigt nere, som kanske har bestämt sig för att nej, men jag checkar ut. Jag ska nog inte vara kvar här på den här jorden. Och till sådana som jag har tyckt, kanske i min egen väg, oj, behöver den här personen gå det här programmet? Men jag har ingen som inte har gjort en förändring, för att man får en förståelse för sig själv. Ja, men det, för att kunna göra det, så vill jag ställa en fråga då. Så här, kan man göra ett sånt program utan att ha känt på något sätt de här mörka känslorna själv? Det finns inte en chans på jordklotet. När har du känt de känslorna? Inte i min värld i alla fall. Nej, det finns ju olika moment i mitt liv där jag har ju ett moment liksom när jag är någonstans 10-11 år och bryter ryggen då, och jag tror att jag är jätteduktig på skidor, och det har jag ju fått för mig att jag är då. Men jag hoppar i Tyskland i ett freestyle-hopp, och jag klarar att göra en volt. Och jag gör ju den där volten väldigt många gånger. Så helt plötsligt så får jag ju hybris och får för mig att jag kan göra två. Självklart. Ja, men det kan jag ju inte. Jag har ju inte liksom tränat in det, utan jag gör ju egentligen en volt och kanske, vet inte om jag gör en halv till. Men jag landar i skogen på en sten och bryter svanskotan rakt av och bryter nedre ryggen. Och där hamnar jag ju liksom i det där läget att känna den där fruktansvärda smärtan. Att få åka liksom med ambulansbår ner ifrån berget och ligga i den där sulken bakom den där snöskoten. Och det är klart, när de där stötarna stöter, du känner varje gruskorn, varje snöpuckel, varje isfläck, så smäller det till. Och så ligger du där och det känns som att någon hugger knivar i dig. Och där någonstans börjar väl min process med mental coaching. Att jag liksom i min värld börjar så här, men vänta lite, den här smärtan, det gör så ont, jag vet inte vad jag ska ta vägen. Hur kan jag göra? Så på något sätt så lurar jag min egen hjärna att kasta den här smärtan framför mig. Om än bara 2 sekunder. Jag tror i början kanske det inte ens var 2 sekunder, kanske var 1 sekund. Och så var den borta och så kom den tillbaka, och då kastade den bakom mig, och så kom den tillbaka och så kastade den framför mig. Så höll jag på och sen kände jag, men vänta lite, jag kan kasta den i 30 sekunder. Nu har jag ingen smärta, nu är det borta. Och lära sig det fokuset, och nu kom den, jag kastade den bakom mig, nu är den borta, den är bakom mig. Den här är så. Kan det när du som 10-11 år hittar någon form av nyckel i någon form av, i min medfödd kompetens att styra sig själv i någon form av vilja att känna efter, kan det avskräcka mig från att säga, det där kommer jag aldrig klara? Det kommer jag aldrig hitta. Det är ganska intressant när man har varit på sina utbildningar liksom runt om i världen, och så säger de att man ska tänka på sin barndom, och så börjar alla och gråta och det är så har jag aldrig känt. Så jag har aldrig kunnat hitta det. Jag har varit så här, men vänta lite, jag har haft en rätt schysst barndom. Alltså mina föräldrar har inte slagit mig och du vet sådär va. Den här händelsen, den kom jag på för bara, det är inte många veckor sedan, när jag fick en fråga som jag missuppfattade. Jag fick frågan, vad är det värsta som har hänt dig i ditt liv? Och jag missuppfattade frågan och trodde att de sa, vad är det bästa som har hänt i ditt liv? Så jag har alltid lärt mig så här, finn 5 rätt, leta inte efter finn 5 fel. Vi ska rösta in gänget i mitt lag, vi ska inte rösta ut. Och jag är emot alla program som går på tv där när de ska rösta ut folk och tala om det. Det är mobbing tv. Ja, så är det. Och då liksom, den här händelsen, den kom ju utifrån att jag blev ju rättad, för jag började ju berätta om den bästa dagen i mitt liv. Ja, men det var ju liksom när min fru friade till mig på skottårsdagen, på min födelsedag. Och de bara, nej, den värsta dagen, då bara kom den.
den hade legat undermedveten. Jag var tvungen att gå och ringa min morsa. Bara, du, hur gammal var jag när jag låg i gyttjebad i 6 dygn i Tyskland i Hertz? Ja, ah, det var alla 10-11 år. Och så började hon berätta om, hon bara grät. Hon grät i 6 dagar. Och var helt övertygad om att jag kommer sitta i rullstol resten av livet. Och de bjöd på sprit på morgonen, läkarna i Tyskland. Dricker du sprit? Nej, inte sprit dricker jag inte. Nej, den har liksom, jag dricker bra med vin och champagne. Jag är väldigt svag för du drack det. Färdigt sprit när du var 10 då? Ja, jag tror det faktiskt. Det var ju en rätt lustig grej. Alltså, om man tittar på kulturella saker. Alltså utifrån kulturellt perspektiv. Alltså acceptans och konsekvens. Mm. Där fanns det absolut ingen sån här tveksamhet. Jag var 10 år. De kom in med opsler på morgonen. Och så skulle du svepa den snapsen. Och det var för att du skulle orka ligga i sjukhus i det här gyttjebadet. Men alla på sjukhuset fick. Alla gravida fick. Alla fick en jädra morgonsnaps. 1980. Ja, där är vi 80, 81 någonstans. Ja. Och det är klart att man, en sån där händelse, den har legat undermedvetet. Jag har inte, den har varit helt borta. Och så får jag en fråga, men jag tycker inte jag har varit med om någonting i mitt liv som har varit jobbigt. Och så bara, boom, här plötsligt ligger jag i en ambulansbår. Vad fasiken gjorde jag ju på riktigt? En sista fråga från mig. Mm. För jag tycker, alltså, vi skulle kunna hålla på och prata om saker i flera timmar. Men det intressanta tycker jag är om vi som tittar på den här podden och lyssnar på den, antingen eller. Om vi har lärt oss lite mer om Helgesson utifrån den bilden som jag hade. För jag tror återigen att alla har en förutfattad bild. Om alla. Jag är vi. Upplever jag i ditt fall. Mm. När du säger ordet jag så är det du och din familj. Det förklarar ganska mycket. Utifrån hur jag har tolkat dig tidigare. Och det, så jag har träffat dig med att vi får vara i ditt fina hem och den första dagen i nya lägenheten. Och, alltså det är helt galet. Men i och med att vi fick hänga med dig en stund innan så blev jag, vi väldigt tydligt. Ja. Det är jag väldigt glad för. Och vi innefattar faktiskt mer än bara familjen. För det innefattar väldigt många människor. Mm. Det, jag tror den är väldigt viktig att ha med sig. För att om... Man får ofta frågan, vad är framgång? Framgång utan goda relationer är ingen framgång. Jag definierar vänskap. Sen jag träffade Oskar som är min absolut bästa vän. Ja. Det här är sista samtalsämnet nu här, tänker jag mig. Så tror du, ja. Nej, men tror jag. För det är så här att när jag träffade Oskar första gången så tyckte han att jag var alltså kvastskaft i röven. Inte för att jag var arrogant, utan för att jag inte bjöd på någonting i någon form av känsla. Och när jag analyserar tillbaka innan jag träffade Oskar 2009 så tror jag att jag umgicks med folk. Antingen så kunde jag dra nytta av det på något sätt, eller någon. Eller så var jag tvungen. Yeah. Jag hade liksom inte ett genuint intresse. När jag lärde mig känna Oskar så helt plötsligt så gick vi i Borgholm på Borgholms kyrkogård. Och helt plötsligt så satt han bara där. Vi satt oss ner där. Och så sa han så här, vad känner du nu? Och jag insåg att jag är ju känslomässigt efterbliven. Jag har ju så här, hur många riktiga kompisar har du, sa han då? Det var intressant. Och då så sa jag så här, ja, 5-6 stycken. Om jag säger så här, sa han, du får inte säga folk som du ringer mitt i natten. För de kommer. För det gör man, det är en eventgrej. Är du en god människa, någon ringer, oavsett vem det är, så åker du dit. Utan folk som du kan prata om, att din dotter har problem med vad det nu kan vara för någonting. Alltså, det är riktigt djupa. Yeah. Jag har läst en undersökning, det tar i snitt 4 år för en man att söka vård hos läkare om du har problem med ett könsorgan. För du är så rädd för att visa dig naken. Yeah. Alltså, vem pratar du om sånt med? Säger Oskar till mig. Och jag bara säger, jag har ingen. Han verkar bra, Oskar. Oskar är bästa människan i världen. Han är helt fantastisk. Sen har jag ställt den frågan till ganska många män. Yeah. Och väldigt stor majoritet har svarat att de har noll riktiga vänner. Yeah. Utifrån den beskrivningen. Yeah. Hur ser du på det? Jag tycker det är väldigt intressant det som du nämner med Oskar, din vän. Och hur mycket han har utvecklat dig. Ja, verkligen. Jag tycker det är intressant för att... kvastskaft, sorry. Ja. Det är ju så i alla förhållanden. Jag sa inte det innan, men utifrån de 6 mänskliga behoven, om du klarar att tillgodose mer än 3, så har du en god vän, man, hustru, sambo, you name it, som aldrig kommer överge dig. Mm. Och det är ju likheterna som gör
att du och Oskar kan umgås och göra saker och ting. Men det är ju olikheterna som skapar dynamik, glädje, passion, det där kvastskaftet, det där. Och ibland så pratar man om entreprenörskap. Entreprenörskap, en entreprenörs största misstag, det är ju att leta upp någon som är lik sig själv. Teamet måste vara olikheten. Ja, och det är ju så vanligt. Mm. Som svar på frågan, så för ganska många år sedan så blev jag klok på hur viktigt det är med riktiga vänner. Vilket betyder att jag sa upp bekantskapen med ett antal människor. Jag ringde upp några av dem och sa att du ger mig faktiskt ingenting. Jag har rankat och jag har också, jag har faktiskt en modell. Jag vet inte om du skickade ut grejer efteråt. Kommer jag. Ska jag skicka ut det här schemat där man rankar sina vänner från 0 till 20 poäng. Och de får som får under 12 poäng, de ska man säga upp bekantskapen med. Okej, okay, coolt. Ja. Så jag ringde upp faktiskt, jag ringde 5 stycken och sa upp bekantskapen. Och sa att du har inte tillfört någonting för mig och jag vill inte umgås med dig mer. Men 2 av dem ringde tillbaka och sa jag hör vad du säger, jag vill prata om detta. Och det är 2 av mina bästa vänner idag. Mm. Det har de varit i snart 25 år. Så svar på frågan, det är en handfull människor som är bland mina närmsta vänner utanför det som är familjen. Och jag har verkligen liksom, de där frågorna, svaren finns ju alltid i frågorna. Mm. När man frågar så här, hur mycket vill den här personen att du ska lyckas? Och det är ganska intressant, när jag sitter i privat coaching så sitter jag, jag hade en kvinna i förra veckan, det var så jävla intressant för... Då ska hon svara på det här schemat då, som är ett väldigt enkelt schema. Men hon var ju övertygad när hon gick in i mötet om att hon hade en väninna som var en av hennes allra bästa vänner. Och hon fick 8 poäng av 20. Hon sa upp bekantskapen med henne direkt. För när hon skrev hur många procent på skala 0-5 vill den här personen att du ska lyckas, då skrev hon 0. Hon skrev 0. Och jag sa, du säger att hon är din bästa vän. Hon vill ingenting annat än att du ska misslyckas. Det var verkligen svaret på min fråga. Åh, vad härligt, tack. För det är så intressant. Vet du vad jag gjorde? Du vill inte trycka på något. Nej, du slipper den. Jag tänkte om du vill trycka på du slipper den. När jag träffade den människa jag lever med nu. Ja. Vet du vad jag gjorde inför det? Jag gjorde någonting tabubelagt, tycker jag själv. Jag gjorde en lista. En Excel-fil. Oj. What not to have. Oj, oj, oj. Ja, det här är farligt. Ja. Och vet du vad, what not to have, då blir vad man vill ha väldigt tydligt. Ja. Det är mycket lättare att skriva om jag ska leva med en människa som blir min livskamrat för resten av mitt liv. Mm. Okej. Okay. Det är att ta lista ett steg till. Det är väldigt intressant. Alltså. Och det för mig blev det lyckan. För Linda är min motpol. Yeah. Jag kommer hem, det spelar ingen roll att jag har suttit och säger så här, satt med den och den och den och den och den och namedroppar och så. Hon bara, ja, du, älskar dig. mat då? Det är helt fantastiskt. Men Björn, i min värld så är det så här att antingen går man till något eller så går man ifrån något. Och man får det man fokuserar på. Så den där not to have-listan, den är väldigt intressant i min värld. Men sug in den. För tänk ett företag säger så här, hur vill vi inte framställas? Den listan är mycket lättare att skriva än hur man vill framställas. Det är olika synsätt att se det. Att antingen går jag till något eller så går jag från något. Så att det finns inget rätt eller fel i det. Mm. Utan det är bara så intressant sätt att göra det på. Alla har sitt. Imponerande. Ja, bara det funkar. Magnus Helgesson, född 1970-01-01. Yes, yes. En fantastisk fru sedan många år tillbaka. 2 härliga barn i Molly och Melvin. Du har gjort otroligt mycket. Du har coachat mängder med människor. Du har idag definierat för mig att ett jag kan vara ett vi. Du har sagt att lycka och frid kan tolkas på massa olika sätt. Och framförallt så kan lycka och frid vara samma sak. De kan vara synonym. Och bara hur man väljer. Vänskap bygger på det totala förtroendet som jag tolkade. Och som jag tycker, jag tror jag tänker kanske lika. Man är inte rädd att det går vidare till någon annan. Man har totala förtroendet i den man pratar med. I att här och nu kan vi prata om precis vad som helst och det stannar här och nu. Och det fina ordet som du säger, förtroende. Ja.
Det är liksom att we're in this together på lång sikt. Det är fantastiskt. Så långsiktigt. Nej, jag brukar säga, om man sitter i business coaching, så ibland så söker liksom företagsledare den korta vägen. Och då säger jag så här, det finns inga kortsiktiga lösningar som stödjer vårt långsiktiga tänk. Utan det handlar väldigt mycket om värderingar. Stora känslomässiga motgångar i ditt liv har du hanterat genom att inte riktigt se dem, utan se nästa möjlighet igen. Du ser nätet i målet istället för målvakten. Kan det vara en tolkning som du står bakom? Min tolkning är så här. Man måste lära sig att disciplinera sin besvikelse om man ska bli förmögen att nå framgång. Och då är det inte händelsen i sig, utan hur du väljer att tolka den. Coolt. Jag är jättetacksam för att vi fick komma hit hos dig. Till dig heter du. Nej, men alltså, vi är i vackra Falkenberg. Max fick en hel dag i Falkenberg. Han hade inte varit i Falkenberg innan. Unga Max. På världens bästa hotell. Ja, men, alltså Strandbaren. Vilken ställe. Vilket ställe. Jag drev Hotell Strandbaren 1991. Det är inte så många som känner till. 2 år innan första här som han. Ja, det skulle rivas. Så stod det i tidningen att de ska riva Hotell Strandbaden. Och då läste jag att det var någon byggherre där som hette Kurt. Så då ringde jag till Kurt och sa, när ska det rivas? Ja, det ska rivas i oktober. Ja, men det är ju maj nu. Så då hade vi ett hotell med 61 rum. Vi städade inte. Alla fick ta med sina egna toalettpapper och handdukar, och så fick de bo gratis. Och sen så körde vi party. Alla jobbade i bastkjol och fyllde vi hela hotellet med sand. Det var magi. Jag tycker vi avslutar där. Strandbaren 1991, bastkjolar och sand och evig fest. Tack Magnus Helgesson. Så tack. Grymt. Livet, döden och allt däremellan, ett samtal om manliga känslor. Vi är så tacksamma för att kunna presentera ett antal partners redan säsong 1. Tack till Stanley Security som har tagit fram produkten Stanley Interactive. Stanley Interactive är vår smarta säkerhetslösning, skräddarsydd för små och medelstora företag. Med professionellt hanterad säkerhet, tillträdeskontroll, videoövervakning samt energihantering kan du känna dig trygg med dina lokaler och tillgångarna säkrade, var du än är. Tack också till Mercedes. Vi har åkt omkring i en Mercedes EQC, en fyrhjulsdriven, helt eldriven SUV med oslagbar kvalitetskänsla och komfort. Tills du accelererar, då blir det en sanslös sportbil. Inga utsläpp och 99 komponenter i bilen kommer från 100% återvunnet material. Mercedes är genom Kalmar Bilcentrum. De har välviljan, kunskapen och verktygen för att ta hand om dig och din bil på bästa sätt. Sist, men absolut inte minst, tack till Kalmar. Kalmar är världens bästa stad att bo i. Det är också världens bästa stad att besöka. Har du inte gjort det, så är det ta mig tusan dags nu. När sommaren kommer, se till att du hamnar i Kalmar.